Ska vi testa någon challenge då? Någon challenge? Ja, alltså någon ska vi försöka vinna utan kills? Vi behöver inte köra skybase. Men det är ju karma. Då är bara bygga ut folk typ. Men vi tar bara upp typ impuls, buggis och sånt. Inga vapen. Vi får bara döda folk med, alltså, med impuls och... Ja, med pickaxe, impuls, buggis. Draft. Ja, typ. Är ni med eller? Inga vapen. Vad sa du? Inga vapen? Inga vapen. No weapon challenge bara. Ja, no weapon challenge. Vi måste typ hoppa lack eller något sånt här sjukt. Hoppa tilten. Ja, bror. Mexico, Mexico. Nej, där landar folk. Jo, det går bra, Wiz. Ja. Det är som blåser. Ja, det är mina händer. Vadå, jag? Vi har 90 lobby, vad fan är det som händer, boys? Skulle alltid på trash. Druva vänder. Ja, hur jag har så många vitser. Jag ska gå för hamsterboll. Spelat mycket. Utopstegen wins, Joakim. Då shavehead går. Nö. Fit är lite tomt nu. Har du frågat? Nej, fit är väl inte tomt. Låt mig tänka lite till. Nej! Alltså okej, säg först. Du är sjuk. Det är bollar. Well, you can check on yourself, but I would say that okay, inga vapen då. No weapon challenge. Let's go. Jag tänker ha en flint nog på mig, men inte döda folk med det. Bara för att... True, jag landar på grisen. Och vi har zon också. Nice. Jag kommer med min hamsterboll. Ja, men okej. Okay, det är ju nästan fusk. Det är nästan fusk med... Det var faktiskt smart tänkt. Men det är lite fusk. Åh, så hittar man lila pump av det. Drop it, Russell! Vi skiter i challenge! Malonger, Rift, Flintlock. I'm ready. Nej, har du Rift? Ja. Jag har bandage. Okej. Okay. Jag har ingenting. Okej, okay. Ta dina bandage och skriva dem om dig. Stinkis räknar det som. Ja. Och launchpad. Är det vapen eller? Alltså stinkis. Launchpad är ett vapen. Nej. Va? Launchpad. Nej, du kan använda stinks. Stinks, dynamit, klingers. Vad får man använda? Typ utan GPU. Ja, allt utan vapen alltså. Alltså man fuckar vapen. Alltså man får till flint nog för att rädda sig men liksom inte skjuta folk. Men då kan du om du har granater och grejer, det är katastrofalt. Eller tycker vi ska köra utan dynamit och klingar också? Vi kan köra för det är ändå tillräckligt svårt egentligen. Alltså det är ju inte direkt som att det är bara någon jagar. Jag ska sitta till hamsterboll en game. Det är skrikt. Joakim, jag har 98 kanske wins i den här säsongen. Detta är rena ram. De som dör oss kommer bara, what the fuck? Ja du, vad har de för grejer på sig? Man, jag är bättre. Poison trap, let's go. Oj, det. Jag går bara för att farma. Ja, det är det jag gör typ. Jag har farmat i en halvtimme, fortfarande 200 mats från er. Någon minis. Nej, men det är sjukt alltså. Oh, impuls! Let's go! Oh, bush! Let's go! Åh, jag kommer vinna det här gamet. Du kommer vinna, inte vi. Ja, exakt. Riktigt schysst. Oj, jag råkar skjuta. Man, vad gör du? Nu kommer alla komma hit.
Tiltet hörde oss. Ja, exakt. Alla går för oss. Oj, jag har klingers, nice. Jag lägger. Clusters. Ingen har kört templet, va? Templet? Vad fan är templet? Här borta. Borda. Ja, exakt. Oh, arrow. I lavan. Vad fan, vad är det för något då? Inte templet. Nähä. Borda. Låt, farsan. Mr. Guy who knows everything. Exakt. Raked skinhead. Sorry, bro. I need to be better this. Man. Damn. You fucking out, you're raking. Åh, oh, ännu mer impuls. Det är G nu, boys. G. Vad betyder det? Jörgen. Med dynamit, let's go. Yes, va, jag har fått typ 6 gran SNG. Boogiemans. Och jag ska hugga sönder den kista, är smart, eller? Mm. Vad är det du tänkt? Villa, har du mini? Jag, nej. Har du lootat det här huset? Ja, jag kanske har mini. Droppa mini då. Jag vet inte hur man droppar den. Fuck you. Jag glömde bort, jag bandar bort. Jag kan köpa den för en big shield. Svär. Nej. Nej. Alltså, om ni har bandage, kolla hur små de är när man håller dem i handen. Mm. What the fuck? Påminner om någonting du... Ah, fan, det stickar ifrån. Mitt huvud, nej. What? Va? Fuck! Var är det folk där, Ville? Jag har varit folk här i alla fall, du. Gå inte dit då. Stör mig inte, men stör mig inte, säger jag. Okej, okay? Respektera mig. Man borde kunna spara äpplen i så här, i sin bakficka. Ja, en liten kort. Du vill ha en liten battle. Snack. Snackpack. Ja, det hade varit nice faktiskt. Ja, ni har lotat grisen. Rosso bjuder på lunch mitt i tiltet av äpplen. Ja. Går in där. Ja. Oh. Driver sönder. Jag ska gråta om jag där först. Dags att börja samla tvarorna då, för det är lätt. Rosso, går du till tiltet och löser FFI, eller? Jasså, man. Nej, men alltså, okej, målet är att vi inte ska få en enda kill. Egentligen. Alltså, egentligen, vilket skevt mål. Vi kan knappt få en kill, då ska vi inte försöka balla nu. Vad säger du nu? Okej, om vi lyckas vara kvar, så det är bara en snubbe kvar. Då får vi picka Axa. En squad kvar. Okay. Dynamite. Ja, fan, full minus alltså, let's go. Ja, jag behöver. Men också om bandage är bäst där. Alla springer runt där med full shield, så kommer jag med noll. Det är för att du bär på en stor. Tiss mig. Du kan förköpa. Explosa mig. Här, du förköpa. Jag bjuder på en. Oj. Du får en bara. Giv min. Jag har fem. Droppa en till då. My brother, Santorini! What is up? Vad händer? Han bara, du får cluster som att det är någonting jag vill ha. Jag gömmer den här inne någonstans. Ooh, the zone. We got this. We got this under control, my brothers. Jag vet inte vart det ligger. Får leta efter. Oh, gullig skar. Fuck off. Agd. Nej, Ville, du kan baxa min hamsterboll. Åh, nej, vad ägde du med? Det kostade 2 minis. Det var dyrt. Oh, lås i sängen. Early nights. Och jag har en kanon. Alltså, det är klart. Vi har vunnit. Jag ska sätta mig i kanonen. Ville, gå in i zonen. Okej, man får döda med kanonen. Men det var en regel hela tiden. Ja, men alltså, få kill med kanonen, det är fan svårare än att impulsa någon i stormen. Det är skitsvårt med kanonen. Jag och Jocke försökte göra en challenge. Det tog typ 3 timmar. Ja, på riktigt. Och döda en person. Nej, man skulle bara skada 100. Jag är inte klarat den.
Ja, det är du som kommer med boll. Hej, Carlos! Fortare! Jobba! Är du styr mig? Vad gör du? Bra så. Launch bara också nu. Nice. Vad fan? Nej, jag kan inte röra mig! Vad störande! Men jag... Kan du glida ner? Nej. Kolla på det här, Villa. Fy fan vad störande. Slå iväg mig, flyger rostar mig. Du går inte. Jo, kolla. Ja, det sitter i kanonen. Det går ju slut. Ser man buskan i kanonen? Ja. Ja. Kan bli Dandel Mambo. Ej, jag tog fett mycket damage. What? Jag tog 21 shield. Av någon anledning. Spel parkour. Salen, jag har inte pressat så mycket. 300 någonting. Släpper du mig någon gång? Eller fan, det är skitstörande. Yes, ej, ej, ej. Det finns bollar här uppe då. Nej, jag var där, det fanns bara en, jag tog den. Nej, det finns två stycken här också. Ja, där. Du som vill ha hamsterboll, eller? Ja, men det är för lätt, brus. Alltså, det vill ha... Det är lite fall, ta din kanon och sticka ifrån, så. Jag tänker bygga skype, så jag matchar med sig allt. Ja, men vad fan var det? Jo, my dude. Oh my god, det här är... Jag drar dig, Jocke, så drar du han. Nej! Men vafan! Ta på Rostis, eller? Ta på Rostis, eller? Och så åk samma håll som mig. Ja, men ni måste... Jag låter ställa sig. Vad fan, ja! Sluta. Nu. Vad händer? Vad händer med dig? What the fuck? Jo, kolla. Jo, Dion, vad händer? Ja, vi kör no kill challenge, Helen. Eller typ såhär, man får inte döda med vapen. Push. Push. Pusha mig. Nej, nu går vi och går. Alltså jag har 2500 mats. Det är samma carry om de är afk. Men vi åker upp fel håll, vad gör vi? Fel håll, vad ska vi? Vi ska upp och ta fart. Jaha. Bygger ni skybase av öven? Fan, hugga fast på Rosox. Ja, det här är ju... Oh my god. Jag måste ställa den. Släpp. Det där, jag ska fan. Men förlåt, fel håll, vi måste tagga nu, hejdå. Kom, vi måste släppa oss åt rätt håll. Alex, skjut ut dig själv. Nej! Jag vill ha kanonen. Hej, hey, vad gör ni? Man, vad gör ni? Kom, åk in. Det vet du, fejknubben. Jag sitter i trött. Jag är legend, eller? Ja, det är folk på berget. Oh, de snipar. Oh shit. De tog bort min boll. Hej då. De skjuter min kanon. Nej. Jag taggade bara. Ja, nej. Get your base. Hej då. Oh nej. Oh nej. Vad gör du då så? Nej, det var folk där. Jag vet. Kom till mig, det finns boll här. Det finns boll här också. Det är du inte. Jag majtade. Jag gör. Nej! Greatest escape.
bräda. Jag har två rift till det. Ah. Oj. Det är till boll, de har en boll. Alltså, det finns en fyrhjuling här utanför dem. Jag tar klart. Run, Jocke! Spoderman! Han är övrig. Fram till den här, han är övrig. Ja. Det är något som krack på mig, min hans. Jag glömde bort att man får ju bygga. Ja. Nej! Jocke, åker inte dit. That's the wrong hill. Det är någon här med hans som på mig. Det här är bra. Ajajajajaj. Om jag klarar mig nu, det är fan sinnes. Har du folk på dig eller? Ja, jag har hela skådet på mig, va? Jag kommer att distrakta dem lite, bro. Oa, kolla ner på dig. Vill är det du som åker med hamsebollen när han killar? Ja, det är jag. Här kan också, de kommer! Någon som bygger här, Ville? Jag vet inte. De kommer inte, de kommer. Jagar de mig? Nej. Skjuter de mig? Ja. Jag ser gärna killen. De skiter i oss, din gillar det fort. De är inte riktigt nere. Nej, vad gör jag? Hur fan klarar jag mig där? Jag kommer ju... Julen. Nej, grabbarna är på mig, de krigar, de kan se klingar. Cluster. Clusters. Jag ser dem, två person. Man, vi ska ha det här gamet, vi ska ha det här gamet, boys. Och nej. Och de krigar, alltså vad är det där? Vart är de som krigar, Ville? Marka. Här uppe. De krigar i skifte också. Fly falls, fly! Alltså... Jag har din boll, Trash. Ah, jag gjort ut i sån! Artic, yo, vann där. Inga vapen. No weapon challenge. No kill challenge. Jag är fortfarande 2500 med. Och nu är det första moving. Och det är folk i syn. Här, perfekt. Jag kan inte marka mig i ett week. Och vi ska till några som har byggt en bas. Lol. Det fan. Jag drar till Ville. Nej, gå inte hit. Nej men alltså det finns camp för det här. Jag behöver camp för det. Kan man hoppa med dem här? Fick inte hoppa. Men alltså, boost. Ja, oh, det här är över, boys. Nej, de använder campfire. Jo. Och med dynamit eller aldrig. Du har bytt bort den. Kolla, vi har kommit med. Kolla med. Jaha, jag vet inte. Jag vet vilken knapp jag har på. Du har bytt bort den. The Bowman. Oh shit, hello. Alex, kan du gå för? Nej, du är långt på. Mer i Ville. Åh, oh, din boll är skitlåg. Ja. Oh, de är över oss då. De kommer mot er också. Jag ser att de hoppar ner. Oh, men de såg mig inte. Åh, du fucking kackar mig i sång, jag tar 8 damage. Åh, oh, oh, de är där, Ville! Jag kommer dö... Spring då, din dumma jävel. Oh shit, you can run! Åh, oh, de har fucking pilbåge. Ah, min boll kommer gå sönder, nej! De fire min boll. Akta! Det är kaos. Vill jag din boll sönder? Japp. Åh, synd. Akta, trash, akta. De är här bredvid då.
Är din boll fullt HP? Nästa. Åh, bästa zonen! Mikael är utanför mig. Jag är beredd på att edita den här. Bra. Jag har gjort så här två rader så du måste åka lite till höger. Nej, jag kom in! Fuck! Ajajajaj. Hör du? Jag vet. Ah! Nej, fuck. Ah. Körde där upp till oss. Det var bra. Inte Alex överlevde nu. Alex har launchpad. Åh, han är på. Han är utanför alltså. De är typ tre pers utanför. Han kommer lösa. Jag är beredd på att edita när zonen kommer först. Det är två lag. Ja. Det är väldigt textiskt nu. Jag poppar chag. Åh, han är död så. Oh, fuck! Jag nödde mig. Oj, jag åkte ut i zon. Jag bara inte åker någon riktig chag, Rosso. Jag försöker. Jag vet inte om jag hinner. Jo, jag kommer hinna. Men jag kaos på honom. Nej! Vadå ballong? Tror jag har ballong eller? Det är safe. Nej, det är fem pers kvar. Två pers kvar. Det är två. Jag har panik. Vänta, sänd dig mina builds. Ge mig mats. Ta ham, Steven, vad gör du? Han launchpaddar. Vi pickaxar honom. Oh, jag har mycket mat. Jag har mycket mat. Alltså, bygg in dig i veten. Kommer hinna ta chaggen. Jag går om och slår på skott. Ah, jag måste gå in och göra så här. Jag har inga mats. Man fick använda dynamit, va? Nej, vi skiter i det. Pickax. Gå för pickaxen. Han är vit. Han kommer dö. Ja! Nej. Jag har Igor. Han kommer få HP. Nej, det är inte jag redan. Vänta, han är i stormen. Bygg ut honom, bygg tak av honom. Jag har inte mycket mats kvar. Alltså bror, han har typ ingen HP, bror. Han borde dö av typ en pickaxe eller någonting. Nej, han fick ju dubbelkill av oss. Nej, bror, han får nej, inte. Vi ska rita det är normalt. Nej, just det, vad dum jag är. Ja, men du har bandage. Du måste använda. Ja, du kommer klara det. Han kommer ju att sluta på mats, typ. Jag är inte mycket mats, jag heller. Jag rider. Jävligt högt upp. Jag rider på det. Ja, då så. Det var flinta. Ja, oh, flinta istället, för annars han kommer se dig väldigt snabbt, du vet. Flinta! In i gren! Fick! Ja! Yes! Fy fan, vad episkt game! Fan vad episkt game! Oh 100% accuracy boys! Fyra hits! Jag trodde du skulle dö, jag trodde du skulle fejla.